Lys och lampan, flitens lampa. Ska vi ha en liten knäga bajsar, Mike Nolin? Ja, ja, ja. Fredrik, en till. Ska vi ta en småfaggrad? Nu är inte jag varm med att filma samtidigt som jag häller. Vi tar den ner, för vi har inte så mycket blandevann. Skit i den, vi ska inte ha den mer. Vi lägger hålet igen. Jag slår ihjäl fan. Hopp, jag vill inte klunka för att börja värma kolsyran. Ja, det är gott nog. Ja, slabbar nu slabbar han. Vi kan lägga bort det på blandevärnet. Ja, det är död. Visserliv. Är det lösa den? Pär korken på den slunten. Fan, halsa den. Nähe. Trut. Skål. Och botten upp. Vad väldigt stark den där. Nej, det är gott nog. Vad har vi annars på bordet idag? Salt och ett tomt glas. Hausebergs Jäger. Hausebergs halvåtna pilsner står också. Där var det. Ja. Och så är det någon form av datautrustning på bordet. Det är så med dator. En spelar Spotify. Spotify. Vad är det vi lyssnar på? Det är Gyllene Tider. Men inte det är konserten 96, detta? Ja, jo. Ska man gissa på? Ja, det är fan bra. Fan, vi smakar lite till när vi ändå är igång. Sommartider! Da, da! Sommartider! Sommartider! Fy fan vad vi var unga när detta begick stöd. Jag trodde vi var födda bara när han spelade in den här låten. Nej, knappt. Knappt. Hardly heter det på engelska. Knappt. Hardly. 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 Knappt. Hardly heter det. Hardly. Så att... Jag hoppas han dödar missar över fan med glaset.